alltså som det växer. Helt otroligt. Bara på några dagar så har det bara sagt puff, så är liksom allting igång och det är så himla mäktigt. Vi är tillbaka här i mittenkvarteret i Skillnadens trädgård. Och när vi var här senast så skördade jag en sån här bautastor kålrabbi, och i en annan video så berättade jag lite grann om hur jag håller på att återta det här området som är fortfarande ganska igenvuxet på vissa platser. Och sen vi var här så har jag ju hunnit att rensa lite till. Men snart har jag en veckas semester och då ska jag banne mig bli klar. När jag hade publicerat den senaste videon härifrån så dök det upp en hel del frågor. Handlade bland annat hur jag kan odla trots att jag har så mycket ogräs, hur jag gör för att gödsla, hur jag sköter det här med sniglar och inte minst hur jag odlar kål utan att använda kolnät. Och jag tänkte att det där senaste är någonting som jag skulle vilja plocka upp i den här videon och prata lite kring. I det här landet så finns det ju en del kålsorter. Längst bort här står det en spetskål som ska skördas sent på året. Jag har kålrabbi. Här står savoykål med de här fina buckliga bladen. Det finns nog lite broccoli och sen en fantastisk växt som heter broccolo, som är som en mix mellan broccoli och blomkål ungefär. Kan se om den blir bra så kan vi titta på den lite senare på säsongen. Och som ni ser så har jag inga kolnät. Och vad är då allt detta om? Det är nämligen så här med kolväxterna att de är kanske de växter i trädgården som är mest utsatta, med högt uppskattade av många skadedjur. Olika saker som kan drabba kolplantorna är till exempel rapsbaggar som kommer, det är små skalbaggar som kommer tidigt på säsongen. Och de äter otroligt mycket, de kan skövla hela plantor så att man måste plantera om allt på nytt. Sen har vi kolfjäril, det är en vit fjäril med några svarta prickar på vingarna. Och de lägger kluster av ägg på undersidan av bladen och de syns väldigt tydligt för det är stora blaffor liksom med orangea hundratals små ägg. Jag har inte hittat några än att visa er. Och de där äggen utvecklas till larver och det är alltså hundratals larver på en och samma plats och de äter också upp väldigt mycket av bladen. En annan skadegörare är kolmal. Och den ser ut som en liten mygga som på kvällarna oftast hovrar liksom över hela kolodlingen. Och kolmalen lägger enstaka ägg. Och det har jag faktiskt exempel på här. De är pyttesmå och de syns som vaniljvita små piggar här på undersidan av bladen. De här äggen är så små så att det är knappt att kameran kan uppfatta dem. Men ögat ser dem med lätthet för det ser ut nästan som en liten utväxt. Vart och ett av de här små äggen utvecklas till en larv. Och den larven är grön medan kolfjärilarnas larver ofta är liksom svartgula ungefär. Kolmalens larver är ju väldigt irriterande de också för de äter ju också en hel del och framförallt när de har blivit lite större. Men de är inte i jämförelse lika illa som kolfjärilens larver. Och sen finns det en fjärde skadegörare som flyger och som kan ställa till jättestor skada som kanske är den värsta av dem alla. Och det är en fluga, den heter kolfluga. Kolflugan lägger sina ägg vid liksom basen av plantan i jorden alldeles runt rötterna. Och det görs ofta då när plantan är väldigt, väldigt liten i början av säsongen. När de äggen kläcks så bildas larver som letar sig in i själva liksom rotklunsen. Och då finns det ingen återvändo överhuvudtaget. Man märker det ofta med att plantan börjar se liksom lite gul ut i bladen. Bladen ser fortfarande fina ut. Men det man märker tydligt är att när man ruckar liksom lite grann på plantan så är det som att den inte sitter fast i jorden. Och man kan med lätthet dra upp hela plantan. Och när man gör det ser man att
det finns inga rötter kvar här. Dessutom, de få rötter som finns är helt kontaminerade med alltså ganska äckliga vita larver. Och det är kolflugans larver då som ätit upp rötterna och då får man slänga hela plantan. Så om man ska ranka de här flygande så är kolflugan den värsta och sen har vi kolfjärilen som lägger extremt många larver och sen har vi rapsbaggarna som är väldigt svåra att skydda ifrån och sen har vi kolmalen som jag själv tycker är den enklaste. Och sättet som man skyddar sig från de här skadegörarna i en hemträdgård är att i första hand täcka sina kolodlingar. Att förodla sina kolplantor och sätta ut ganska stora växter i landet. Det pratar jag ofta om och har gjort många videor om. Och sen då helt enkelt täcka sina kolplantor med ett finmaskigt nät. Det finns särskilda kolnät att köpa i trädgårdsbutiker och framförallt i näthandeln. Och det nätet, det lägger man helt enkelt över sin rad med kål eller sin pallkrage. Nätet ska inte ligga kloss an på bladen. Därför att alla de här insekterna, utom just rapsbaggen, de har som en liten snabel som de kan sticka in genom nätet och sen lägga sina ägg alltså på bladet genom nätet. Så det är viktigt att man gör en ställning som man kan vila nätet på. Och sen måste ju då nätet, det är det här som är trixigt, det ska förankras i backen så att inte de här flygarna kan leta sig in under nätet då. Och det bästa är att lägga på nätet direkt när man har satt ut sina plantor så att man skyddar dem. Ganska många som odlar kål första gången drabbas av angrepp för att man inte vet riktigt hur man ska handskas med dem. Och blir så besvikna och arga och tänker att jag ska fan mig aldrig odla kål igen för det var inte värt det. Men det är värt det. Man ska bara veta hur man ska handskas med det. Och om man inte använder det här nätet så finns det andra sätt att handskas med skadedjuren på. Ett bra men inte så billigt sätt, det är att köpa nyttodjur, alltså biologiska bekämpningsmedel. Det finns ett medel som heter larvskydd och som beställs på nätet och det kommer som ett litet pulver kan man säga som man blandar i vatten i en blomspruta eller en sån här lite större spruta och som man sprayar på bladen. Och det gör man när man ser att larver finns. Så man kan inte behandla plantorna i förväg utan det måste göras när man ser att de här äggen har kläckt så att det finns larver på plantan. Då drabbas larverna när man sprayar på de här nyttodjuren som letar sig in i larverna och sen tar kål på dem och då dör de. Och det är väldigt praktiskt. Det är dock svårt tycker jag att använda på ett bra sätt. Därför att man har ofta plantor i olika stadier. De olika insekterna svärmar vid olika tidpunkter. Vilket gör det svårt att spruta i precis rätt tid. När man ska spraya på det här så får det inte vara en väldigt het och solig dag. För då är det inte verksamt. Man får heller inte spraya när det regnar. Och sen så ska man då trixa in det här i familjelivet. Så här hemma tycker jag sällan att det är lönt att använda det. Och då kvarstår ju frågan, vad gör jag istället? För jag har ju ingen duk här. Eller hur? Men jag har fina kolplantor. En del kål har skador, absolut. Om ni kommer med här ska ni få se. Här har vi en rad med spetskål. Och det är en sen sort. Så på andra platser har jag tidig spetskål som ger skörd tidigare. Och det här är en sort som kommer att stå väldigt länge i landet. Stora, fina, höga plantor med en kål som är lagringsduglig och kan förvaras länge efter att man har skördat den. Och som du ser här nu så har jag plantor med en del hål på bladen. Jag ska nypa bort det så ska du få se hur det ser ut. Och de här plantorna har inte behandlats med Turex och de har inte täckts någon gång med nät. Här har jag tänkt på ett lite annat sätt. Min trädgård är stor och jag har möjlighet att odla ganska många plantor.
Och det gör att jag kan vara lite mer tillåtande mot lite allt möjligt och göra liksom en lite mer lätthanterlig odling. När jag satte ut de här plantorna någon gång, vad kan det ha varit då, i kanske maj, så de var sent ut. Då hade vi haft en ganska lång period, flera veckor, där det inte har synts ett enda flygande fä. Inga rapsbaggar i år, ingen kolmal, ingen kolfjäril tidigt på säsongen. Och det gjorde ju att jag tänker så här att okej, då avvaktar jag lite grann och ser hur säsongen utvecklas. Kommer vi in i juni, fortfarande inga flygande angripare. Någon gång här i juli så börjar jag se att kolmalen kommer. Och då håller jag ju koll, så jag är ute och tittar på plantorna, jag ser att det flyger. Men jag vet då att kolmalen är en av de enklare sakerna att hålla koll på. Det som var värre för de här plantorna, det är att vi har haft så fruktansvärda skyfall och hagelskurar. Så att en del av de skador som finns på de här bladen är inte från skadedjur, utan de är perforerade på grund av att det har haglat och blåst och regnat väldigt hårt. Medan andra skador definitivt är från de här skadedjuren. Och här ser ni de här förpuppade nu äggen som snart kommer att kläckas, eller som har varit larver och som snart blir en liten kolmal. Kanske till och med har hunnit att lämna. Så min taktik nu, det är ju att fortsätta och ha kolen utan någon duk. Fram till dess att jag tänker att det inte funkar längre. Och exakt hur planen ser ut då, det vet jag inte. Det är möjligt att jag drämmer på en duk, för det har jag ju redo. Det är möjligt att jag köper larvskydd, Turex, och sprayar ut enligt instruktioner. Men det allra enklaste för mig nu när kolen har kommit upp och är så här fin, vi är ju snart i slutet av sommaren, tro det eller ej, är ju att jag faktiskt håller koll på plantorna. Och så länge jag bara har nu de här kolmalen, så är det ganska lätt för mig att gå över och titta så att plantorna har det bra. Och det viktigaste är ju att se till just att plantorna växer ordentligt, att de har gödsel och att de har vatten. Och om det är så att jag ser att plantorna tappar i fart, att de inte utvecklas riktigt, att de börjar få gula, fula blad, då får man ju liksom jobba på det planet. Och en enkel sak att titta efter när man går över sina kolplantor, det är ju dels att se hur bladen ser ut, om det är mycket hål på dem. Så får man avgöra vilka hål som är de jobbigaste. Att de här yttre bladen är lite perforerade, det gör ingenting. Men om det börjar bli väldigt mycket skador på kolen inuti plantan, då måste man göra någonting. Och om ni kommer här nu så ser ni precis vad jag pratar om. Här ser du att kolen håller på att knyta sig. Och inget blad här på insidan, det här som är kolen som ska ätas sen, har skador. Den ser jättefin ut. Då tittar jag ovanifrån och ner i plantan och tycker att den ser toppen ut. Och att det sen är lite hål på de här foderbladen och något ägg här och där, det gör mig absolut ingenting. Här ser det också kanonfint ut. Inga stora skador. Likadant här ser det hyfsat ut. Men här börjar det hända grejer. I den här plantan ser det annorlunda ut. Dels ser du hål på de här små bladen som ska forma själva huvudet. När man tittar inuti så är det ätet också på de här delarna. Och vad värre är, man ser bajs. Här ligger små kluttar. Och de här indikerar att någonstans i den här plantan, i de delarna där jag absolut inte vill ha en larv, så finns det någon som äter på min kål. Och då kan jag försöka att leta upp den och helt enkelt ta bort den. Och här ligger den. Det är det här som är så behändigt då med kolmalen.
till skillnad från kålfjärilen. Det är liksom en liten larv. Och den har vuxit genom att äta från min planta. En del tycker när man odlar att det är lite äckligt och ofräscht och jobbigt med de här skadedjuren och att man måste liksom hantera dem på något jäkla vänster. Och när man ska odla grönsaker hemma så måste man lära sig att ta död på saker och ting. Så sådana här larver, de får man lära sig att klämma på ett eller annat sätt. Och man blir mindre äckelmagad med tiden kan jag säga och lär sig att handskas med det. Och med eller utan handskar så brukar jag ta larven och sen alltså bara klämma den. Har man höns kan man ge dem till hönsen. Så, och det här är, alltså, det är ganska enkelt att göra när man lär sig att se skadorna liksom, och dra slutsatser. Och ganska snart så återhämtar sig de här plantorna. Man kan ju kika om det finns några fler larver inuti. Försiktigt. Här satt det en till. Försöker jag ta upp den också. Klämmer vi den och så går man vidare till nästa. Det allra smidigaste är ju alla gånger att klämma äggen när man ser dem. Så att man går över och tittar. Här ser jag till exempel några små larver på undersidan och jag ser några ägg. Så då tar jag bort dem. Där sitter en liten larv. Jag ska se om jag hittar en till. Här har vi. De är svåra att se. När man har odlat ett tag, då lär man sig liksom lite om larvernas olika egenskaper. Och kolmalens larver, de är lite lustiga för att om de fattar liksom att det är fara på G, då kan de bara släppa och dyka rakt ner i odlingen istället för att sitta kvar på plantan. Hej då! Häromdagen såg jag faktiskt en kålfjäril som såg ut att kunna lägga ägg på några av de här bladen, men jag har faktiskt inte hittat dem. Det hade ju varit väldigt bra pedagogiskt, nämligen om jag hade ett litet kluster som jag kunde visa dig. Men de syns väldigt tydligt. Spetskålen, vanlig huvudkål, grönkål, broccoli är ju de sorterna som är svårast liksom, när man får stora angrepp av larver. Och framförallt på broccoli och blomkål, för där kan larverna, de leta sig in i de här liksom blomknopparna. Det är ju liksom 1 miljard blomknoppar som bildar själva blomkålshuvudet och broccolihuvudet. Och när larverna letar sig in i det så kan det bli mindre fräscht. Man lär sig att hantera det också, och framförallt när man odlar mycket så förstår man ju också värdet av att ha de här växterna trots att de drabbas av angrepp. Det finns 2 sorters kål, säkert några till, men 3 sorter som jag tycker är väldigt odlingsvärda för att de inte drabbas så hårt av larver. Och det är ju då kålrabbi till exempel. När det gäller just kålrabbi så är det ju, precis som jag berättade i den tidigare videon, inte bladen som är själva huvuddelen av grödan, utan det är ju klunsen. Och den äter inte larverna. Så den här delen, den utvecklas ju jättefint. Trots att ett av bladen här är en snigel som har varit och ätit. Men det gör ju liksom ingenting för själva huvuddelen. Så kålrabbi är en gröda lätt att lyckas med även om man har angrepp av larver. Där lägger vi också till kålrot. Enkel att lyckas med av samma anledning. Det är ju själva klunsen som vi äter och inte bladen. Och sen har vi en fantastisk gröda också nu för hösten som heter majrova. Och det är precis samma sak där. Där är det i första hand då bladen som drabbas, men själva
klunsen nedanför rotdelen som vi äter, den drabbas inte. Om jag ska ge mig på att sammanfatta detta nu och ge några tips till dig som är helt ny i kollandet och förfäras över att odlingarna drabbas av angrepp, så är mitt tips att förodla kolplantor och sätt ut i landet, gärna som lite större plantor. De större plantorna har lättare att stå emot angrepp. Jag brukar ha som ett riktmärke, om man ska tipsa om någonting, att kålen 8 veckor från sådd till skörd kan stå i en kruka och sen sätter man ut den i landet som en stor planta. Täck gärna kålen med ett kolnät. Låt nätet vila på en båge eller några stolpar i landet så att nätet hålls ovanför kolbladen. Och det måste då höjas i takt med att kolbladen blir högre och högre. Av den anledningen kan det vara en god idé att odla till exempel grönkål och svartkål av lite lägre sorter, för då blir det mycket enklare att skydda dem i landet. Om du inte vill använda dig av kolnät så kan du parera med ett larvskydd som sprayas på plantorna, på bladen, när man ser att det finns larver på. I första hand suveränt mot kolfjärilens larver som ju kläcks i sådana enorma mängder. Det allra bästa och smidigaste är att gå över sina plantor då och då, lära sig att se hur det ser ut när man har angrepp och lära sig att särskilja de olika larverna åt och klämma dem, eventuellt ta bort hela blad om det är så att det är enstaka blad som har drabbats. Och bara för att illustrera det, när kolfjärilen lägger sina ägg så sker det på undersidan av plantan och de förekommer i stora kluster. Då brukar jag ta och vika bladet ungefär som ett korvbröd över klustret som då sitter på insidan och så gnuggar jag lite grann. Och då klämmer jag alla larverna mellan bladdelarna. Har de hunnit att utvecklas till riktigt stora mängder med larver så är det allra bästa att bara ta bort hela bladet lite försiktigt. Och så lägger man det någon annanstans där inte larverna gör skada. Och mitt sista tips är att fortsätt odla kål. Kål är en av de grupper av grönsaker i köksträdgården som ger allra mest mat sett till det arbete som du lägger ner. Du odlar ett litet frö och det blir en stor planta som kan väga lätt 7-8 kilo. Det blir så otroligt mycket mat om man blir mätt av att odla kål. Stort värde i just den gruppen av grönsaker, så lär dig att odla kål för du kommer ha igen det. Och tappa inte hoppet. Vi drabbas av larver allihop. Men jag tycker det är så värt det. Klämmer vi en sista där. Lycka till i kollandet nu. Hej då!